Hallå, nej, hej människor. Idag ska jag göra... Idag ska jag göra... Deadstore. Man behöver ha... Crafting table. Vad heter det? Crafting table. Så här ser det ut. Man kan göra en. Man kan göra fyra en. Man behöver ha... Man sätter ner den så här. Så har man en. Och så gör man en till. Inte lite. Jag blir irriterande av dig. Den. Gå in i det där. Så. Du är med. Så kan man göra. Man kan göra det så här. Lätt som en... Nu var bara lätt. Och så kan man göra den till. Ja, men jag ska göra den så här. Ja. Och så har man den. Man kan göra många grejer med den. Ja, det här har jag också gjort. Oh nej, ej. Ägg. Med en ägg kan man kasta. Kasta. Varför kastar jag på trädet? Man får av den där. Jag ska kasta creeper. Creeper, det är de här. Jag tror det var de här. Jag provar med ägg och så provar jag med den stora. Hej, Mr. Creeper. Okej, jag vill träffas. Hej då. Man kan också göra med de här. Kan man också göra det. Nu ska det bli mycket roligare. Och det var den creeper. Så. Och så ska jag prova med den står. Jag vill stå på golvet. Så. En gång. Titta, så här gör man det. Bam. Och det gör jag så här. Hej, Mr. Creeper. Hur mår du idag? Bra, säger jag. Okej.